Pif na martillo, viscolese, kahunan do. Munihar parentes, so mo sa manimult disarain. So, sarvi fira x, sendo, plus 2. Elikamad, fem minus 2x. Okay? Sen harvi adaramet 2x der, viska samla ala 2x, ala x, sarvi 6x plus 2, elikamad, fem. Der har, no, no, no. Minus 2 där, minus 2. Så har vi 6x är lika med 3. Dividera med 6, dividera med 6. X är lika med 4x plus 2. Ja, en halv. Antingen skriver ni den, eller x är lika med 0,5.